år 1969, den stora stormens år, är känt för mycket. Bland annat för att omsättningsskatten OMS fick ett M och blev mervärdesskatten moms. Något annat som också fick ett M, det var Högerpartiet som fick ett M och blev Moderata samlingspartiet. Denna järnvägsvagn har idag åter nummer 69 efter att ha haft nummer 24 i många år. Om vi från år 1969 backar omkring 75 år så hamnar vi på 1890-talet. Årtiondet då personvagnarna som rullade på de svenska järnvägarna kom att utvecklas mycket. Personvagnarna som i järnvägens tidiga barndom var tvåaxliga lådvagnar med separata sidoingångar för varje kupé och som senare under 1880-talet hade fått öppna plattformar i ändarna och genomgångsmöjligheter inom och mellan vagnarna. Under det välputsade 1890-talet kom bogievagnar för persontransport att bli en syn på svenska normalspåriga järnvägar, och så även på trefotarbanorna började dessa med tiden att dyka upp. Plåtklädda vagnar med trästomme och med tiden även vagnar med trästomme klädda med teak. Eller plåtklädda vagnar som fick byta om och dra på sig teakkostymen. ASEA associerar nog de flesta med elektricitet. Och Västeråsföretaget hette när denna vagn byggdes år 1914 Allmänna Svenska Elektriska Aktiebolaget, förkortat ASEA. Vagnen är nära 19 ton tung, nära 17 meter lång och drygt 2,5 meter bred. I vagnen kan drygt 70 passagerare få en sittplats under färd. Beställare av vagnen var SRJ, Stockholm-Roslagens järnvägar, som hade grundats redan 1882, och en del av dess nät hade börjat elektrifieras så tidigt som i mitten av 1890-talet, som Sveriges första elektrifierade järnvägssträcka. Delar av det gamla SRJ-nätet finns förresten fortfarande kvar ännu idag, som Roslagsbanan, och ingår i SL, Storstockholms lokaltrafik. Vagnen är en typisk tredjeklassvagn och kom först att få littera och nummer SRJ C0 519, vilket senare ändrades till SRJ C0 69. Nollan markerar att det är en bogievagn, och denna bogievagn har 4 axlar fördelade på 2 bogier. År 1959 kom Roslagsbanan helt att övertas av Statens järnvägar. Och så även denna vagn, som nu blev till SJ B0P 881. Tredjeklassvagnen hade nu blivit en andraklassvagn, då tredjeklass hade försvunnit på 1950-talet. Vagnen såldes 1972 till Anten-Gräfsens järnväg som vagn AGJ C024. Det var samma år som Roslagsbanan övertogs av Storstockholms lokaltrafik som vagnen såldes till AGJ 1972. Det är skönt att kunna få värme från ångvärmeledningen. Och även om träbänkarna är en aning hårda så har det också sin charm. Värmen ska dock stå på varmt när det är varmt och på kallt när det är kallt. Så tänker en ingenjör. Men ställer man det på varmt så blir det kallt i vagnen, och ställer man på kallt så blir det varmt i vagnen. Och ställer man ångvärmeledningens reglage här på mellanläget så får man tydligen i alla fall enligt skylten inte medelvärme. Och men frågan är vad man får om man ställer reglaget i detta läge. Det kan nog bara den svara på
som har provat. Annars är vagnen som tredjeklassvagnar är mest med en bagagehylla och en toalett där allt som slängs i toaletten hamnar rakt ner på spåret. Om i alla fall det översta av de bägge locken har fällts upp först. På senare år har vagnen renoverats i anten och efter denna renovering är den nu åter märkt SRJ C069. Denna vagn kommer nog aldrig mer att rulla på Roslagsbanan. På räler fästa i betongsliprar och under kontaktledning. På Roslagsbanan finns det idag mycket modernare fordon för persontransport. Däremot rullar vagnen idag på Anten-Grävsnäs järnväg. På räler fästa i träsliprar. Och på sommaren så rullar vagnen under klorofyllgröna träds grenar till ljudet av skenskarvsdunk och gnissel från vagnens hjul. Precis som det ännu kunde låta då momsen var oms. Moderaterna hette Högerpartiet. Och innan stormen år 1969 drog fram.